Vi har trillat in här hos EVGA på CES 2018 och de fortsätter arbeta med sina gaming-laptops. De började med sin SC17, vilket var en ganska stor gaming-laptop. Men det som särskilde den var att den var väldigt välbyggd med aluminiumskal och det kändes bastant. Och för drygt ett år sedan så gick de ner till SC15, vilket är en 15-tums variant. Och den här kommer de nu uppdatera framöver. I den här satt förut ett GTX 1060 och nu går man då över till ett 1070 Max Q Design. Och det är ju Nvidias koncept för att få ner strömförbrukningen på sina GPUer där man vrider ner klockfrekvensen för att hitta rätt sweet spot rent när det kommer till prestanda och strömförbrukning då. Andra saker man uppdaterar med den här modellen är processorn och där pratar man då om nästa generations Intel-processorer. Och då kan man ju då räkna lite. Intel har ju lanserat 8:e generationens Core-processorer för Ultrabooks och det handlar ju om 4-kärniga modeller. Och när det kommer till sina gaming-datorer, ja, ni vet ju hur många kärnor det finns på desktop-varianterna så ni kan gissa hur många som kommer sitta i den här. Det är ungefär det vi får säga. EVGA säger ingenting i alla fall. Vi gissar lite, fast vi vet. Introduktionen kommer ske i samband då med att Intel lanserar de här nya processorerna och det tror hända någon gång i mars-april. Och EVGA satsar på att ha den här burken ute runt $1,900-2,000. Vad det översätts till i Sverige, svårt att säga, men det kommer nog bli ganska saftigt för jag vet att de här datorerna brukar få ett ordentligt prispåslag när de kommer till oss i Norden. Men en intressant gaming-laptop här från EVGA i alla fall.